välkomna ska ni vara hit till Roskan den här fredagkväll. Jag heter Anders Sundén och varför jag står här det är för att jag är ordförande i den förening som arrangerar detta evenemang i afton, nämligen Umeå Blodsförening. Vi har ett antal arrangemang här på Roskan under varje år. Och det här ska vara höstens första upptaktsarrangemang. Två band ska bli bjuda på ikväll. Ett band som kommer här ifrån Umeå och så har vi ett band som kommer ifrån Chicago, United States. Första arrangemanget här. Vi kommer tillbaka i mitten av oktober. Då har vi ett band ifrån Indiana, också i USA, som heter Reverend Peyton's Big Damn Band. De är tre stycken. De kommer hit och då har vi också ett lokalt förband som heter Sideshow String Band. Och det kommer att bli lite annorlunda jämfört med den musik vi har ikväll. Sen så den 2 november, då kommer Torbjörn Risager ifrån Köpenhamn med sitt storband Sjöman med blåsvart. Och då kommer det bli åka av både här och på dansgolvet, törs jag lova. Så, hjärtligt välkomna kära vänner, än en gång. CD-skivor med, jag vet inte om Fasen Lorsen har någon CD-skiva. Nej, inte just nu, inte just. Men det är Herero, eller Herero Brothers. De har med sig skivor så att ni kan få köpa lite senare om ni känner för det. 150 kronor kostar skivorna kan jag berätta. Är vi redo? Ja! Underbart. Okej, då tycker jag vi kör. Det är en stor applåd för Fast Solution! Thank you.
Thank you.
Kirjun. Kirjun. Som en vän till mig tycker om väldigt mycket, som heter We Play the Blues for You. Den är bra.
Tack så mycket!